Havet känns oändligt då man ser det från en finländsk strand. I verkligheten är Östersjön ett innanhav som till ytan motsvarar cirka en tusendedel av världshavens yta. Medeldjupet i Östersjön är bara 55 meter, till skillnad från världshaven på 4 kilometer. Östersjön är ett ungt hav som bildades efter vår senaste istid för cirka 12 000 år sedan, medan man uppskattar att Atlanten uppkom för cirka 150 miljoner år sedan. Östersjön är världens näst största brackvattenhav. Att vi kallar vattnet bräckt beror på att det är en blandning av sött och saltvatten. I Atlanten ligger salthalten i medeltal på cirka 35 promille, medan den vid Finlands sydkust är cirka 6 promille för att ytterligare sjunka mot Finska vikens och Bottenvikens inre delar. Vattnet i Östersjön är för salt för de flesta sötvattensarter och för sött för de flesta havsorganismer. Antalet arter i Östersjön är lågt eftersom få arter har hunnit anpassa sig till de speciella förhållandena, men antalet individer kan vara mycket högt. Det finns inte utvecklad ebb och flod i Östersjön, men vattennivån stiger och sjunker beroende på lufttryck och vindar. Vid extremt lågvatten kan man skymta miljöer som vanligtvis ligger under ytan. Tångskogens översta delar kan tillfälligt ligga uppe på land. På de torrlagda sandbankarna passar många vadare på att äta små havsdjur som fångats på land. Ljungpipare, snäppor, strandpipare, rödbenor, kustpipare och hägrar är några av de arter som drar nytta av situationen. Vadarna har specialiserat sig på att fånga sin mat i strandmiljöer och grunda vatten. I innerskärgården är holmarna stora och där växer skog. Vattenarealen mellan öarna är liten. I de skyddade miljöerna häckar många fågelarter. Grågässen betar gärna på strandängarna. I skyddade vassrika vikar bygger skäggdoppingen och svarthakedoppingen sina flytande bon där fåglarna tryggt kan ruva sina ägg. De många holmarna skyddar också mot det öppna havets piskande vind och kraften från vågorna. En grundvik som till stor del avsnörts från havet genom en bottentröskel kallas fladda. Kransalgen rödsträffse lyser genom det klara vattnet. Kransalgerna renar vattnet. Undervattendjungeln vimlar av liv. För många fiskar är fladdorna speciellt viktiga lekplatser. Under våren lägger de sin rom där.
En enskild fladda kan förse hela skärgårdsområden utanför med stora mängder fisk. En lämplig vik kan producera flera miljoner fiskyngel per år. Abborrarna börjar leka genast efter islossningen. Som vita gardiner lägger honorna rommen kring lämplig vegetation. En romsträng innehåller i medeltal 10 000 till 20 000 romkorn. Snart syns de första rörelserna i kornen och efter 3 veckors utveckling lämnar ynglet rommen för sitt livs första simtur. Gransalgerna och det varma vattnet erbjuder en bra uppväxtmiljö för småfiskarna. Genom att bilda stim minskar ynglen riskerna för att bli uppätna av större fiskar. Fladdorna är nämligen också många unga gäddors barnkammare. Landhöjningen har isolerat en fladda från havet. Endast genom det smala inloppet upprätthålls kontakten med havet utanför. Men för lekfiskarna räcker den obetydliga förbindelsen för att de varje år ska återkomma till fladdan där de kanske själva en gång föddes. Inte ens för de större abborrarna är den grunda leden ett hinder. Liggande på sida kämpar de sig igenom de grundaste partierna. Flera havslevande fiskar utnyttjar rinnande vatten som lekmiljö. Vi kan inte se fiskarna som stiger i ån för att lägga om, men det gör skrattmåsarna som samlas i stora flockar. Havsöringen leker på hösten. De stora laxfiskarna återvänder varje år till samma åar och bäckar. Längre ut mot öppna havet övergår innerskärgården i mellanskärgård. Här blir öarna stegvis mindre och vattnets andel av skärgården ökar. Fiskljusarna bygger gärna sitt tunga risbo i en stabil skärgårdsstall. Ljusparet fick snabbt byta bo då ett kanadagåspar tagit över boet som ljusarna haft i många år. Havsörnen är också väl anpassad till mellanskärgårdens natur. Örnens vita skärt och bleka huvud berättar att det är en äldre fågel. Efter en paus på 100 år har storskarven återvänt till skärgården. I brist på naturliga fiender har mängden storskarv ökat snabbt. Under de senaste åren har havsörnen lärt sig fånga skarvungar på häckningsskären och antalet storskarvar har stabiliserats kring 25 000 häckande par.
Undervattensnaturen är minst lika mångsidig och rik längs Finlands kust som skärgården ovan ytan. Den storväxta brunalgen blåstång och släktingen smaltång bildar Östersjöns undervattensskogar. De växer på hårda klippbottnar ner till ett djup på cirka 6 meter. Solljuset bestämmer hur djupt tångskogen breder ut sig. Ännu på 1950-talet, då kustvattnen var i bättre skick, fanns det tångskog betydligt djupare. Blåstångskogarna är viktiga för syreproduktionen i kustvattnen. Tångskogen är också en av Östersjöns artrikaste miljöer. Till exempel tånglaken trivs bland tången. Den gula tångspigghanen har spunnit ett bo i en tångruska. Med hjälp av ett sekret har den limmat ihop lämpliga växtdelar till ett klot. Inne i boet har honan tidigare lagt rommen. Hanen vaktar rommen tills ynglen kläckts och simmat iväg. Under de senaste decennierna har storspiggen blivit allt vanligare i tångskogen. Man tror att storspiggen ökar så dramatiskt till följd av miljöförändringarna i vattnet. I ytterskärgården dominerar havet över de allt mindre öarna. Skogspartierna blir allt glesare och träden allt lägre. Ny jord har inte hunnit bildas efter att inlandsisen hyvlade bort tidigare jordlager. Den piskande vinden och skavande isen gör att djupare jordlager inte bildas på skären i ytterskärgården. På de små kobbarna trivs bland annat ejdrar. Tordmulen är en sparsam häckfågel i skärgårdens yttre delar. Gråsälen är ytterskärgårdens självklara invånare. På land är sälen klumpig, men i vattnet förvandlas den till en smidig och snabb simmare. Längs hela kusten ligger grusrev som inlandsisen bildade då den skapade randmoräner och kåsar. Typiska moränbildningar är Malören på Åland, Sandö i Dragsfjärd, ön Jormo i Korppu och de järmoränöarna i Kvarken. Strandkål, marviol och renfana bidrar under högsommaren till en verklig blomsterprakt på öarna. Saltarven är en salttålig växt som trivs på grus- och sandstränderna.
De rena sandbottnarna bildar en kargmiljö. Sanden på botten påverkas av vågor och havströmmar och bildar åsar. Fröväxten ålgräs är anpassad till att leva i den karga miljön. Ålgräset i Östersjön förökar sig främst genom rotskott. De enskilda skotten i ett ålgräsbestånd är delar av en och samma individ som kan täcka flera hektar. Eftersom ålgräset bildar kopior av sig själv kan det bli över 1000 år gammalt. Ålgräsängarna är mycket produktiva. De binder koldioxid och producerar syre. Ålgräsets förmåga att fånga kol är viktig med tanke på klimatförändringen. Ålgräsplantornas rotsystem binder sanden under sig och hindrar bottnen från att erodera. En stor mängd arter lever i undervattensängarna. Den mindre havsnålen, som är släkt med sjöhästen, trivs i ålgräsvegetationen. Hanen bär romkornen i en skåra på magen. Sandstubbhanen har grävt ett bo under ett tomt skal av sandmussla. Den vaktar rommen som honan har fäst i skalets tak. Sandräkan gräver snabbt ner sig i den mjuka sanden om den känner sig hotad. Täta mattor av lösdrivande trådalger hotar ålgräset eftersom det hindrar ljuset att nå växterna. Ålgräsängarna minskar i oroväckande takt i Östersjön. I havszonen dominerar havet över land. Mitt i det oändliga havet sticker små bergiga bådor, grynnor och grund upp. Rödalgerna växer på ytterskärgårdens hårda bottnar. Rödalgerna behöver en mindre mängd ljus än många andra alger och klarar därför större djup. Också bältena av rödalger har en stor betydelse för havets smådjur. De frodigaste och artrikaste rödalgssamhällena finns i vår sydvästra skärgård där vattnet är tillräckligt salt. Den yttre skärgårdens blåmusselbankar påminner om korallrev. Blåmusslorna lever på klippiga bottnar där de utgör 80-90% av hela djursamhället. De bildar vidsträckta mattor som är viktiga för mångfalden i hela Östersjön. Blåmusslan fångar näring genom att filtrera plankton och mindre partiklar ur vattnet. Med den större fransiga öppningen suger den in vatten för att pumpa ut det renade vattnet genom den mindre öppningen. En fullvuxen mussla tar in cirka 2 liter vatten i timmen. Tillsammans filtrerar blåmusslorna årligen en mängd vatten som motsvarar hela Östersjöns vattenvolym. Blåmusslan är därför Östersjöns naturliga vattenreningsverk. Blåmusslorna kan bilda samhällen som består av över 100 000 individer per kvadratmeter. Mätt i vikt finns det mera blåmusslor än någon annan enskild art i Östersjön. I skydd av de täta musselbestånden lever en lång rad organismer som är beroende av den miljö blåmusslorna bildar. En spånarkärring kommer för nära en svart smörbulthane som vaktar sin rom i en hålighet. Smörbulten ger spånarkärringen ett nyp. Spånarkärringen är en istidsrelikt, alltså en kvarleva från istiden. Den är en aktiv jägare som äter små kräftdjur och musslor,
men också aas står på menyn. En döende abborre lockar till sig spånakärringar. Den eleganta tångrekan är en nykomling i Östersjön som snabbt blivit mycket talrik. Precis som andra invasiva arter kan den påverka de ursprungliga organismerna negativt. Oxsimpan har anpassat sig bra till klippbottnen. Den lägger gärna sin rom bland musslorna. Tjurygghanen har fått sin röda praktdräkt inför parningen. Honan har en betydligt anspråkslösare färg. Likt många andra fiskar såsom oxsimpa, tångspigg, sandstubb och storspigg är det hanen som tar hand om rom och yngel. Den fläktar och blåser syrerikt vatten på de små kornen mellan musslorna. Marinbiologerna har länge varnat för att vi utsätter havet för allt för stor miljöbelastning. Näringsläckage från jord- och skogsbruket påverkar havet och leder till omfattande problem då det rinner ut för mycket näring i vattnet. Näringen förorsakar massförekomster av cyanobakterier, som man till vardags kallar blågröna alger. Algerna minskar våra möjligheter att utnyttja havet eller stränderna. De allt vanligare muddringarna belastar havsmiljön eftersom de skapar partiklar i vattenmassan. När man gräver sönder bottnar frigörs näring som under årtionden har samlats i bottenytjan. Grumligheten som följer hotar de naturliga miljöerna som täcks av partiklar och slam. Den ökande mängden näringsämnen gynnar bland annat trådalger som tränger undan den naturliga undervattensnaturen, till exempel tångskogarna. Då syret minskar täcks bottnarna av en vit hinna av bakterier och giftig beläggning av svavelväte. Klimatförändringen påverkar havet på många sätt. Arterna i Östersjön har anpassat sig till att leva i ett kallt hav. Klimatförändringen höjer vattentemperaturen och leder till återkommande värmeböljor. Klimatförändringen leder också till att växthusgaser frigörs från bottnen. Med klimatförändringen följer intensivare stormar som påverkar båttrafik och kan leda till betydande skador på land. Klimatförändringen medför också att regnen ökar vintertid, vilket leder till större utsötning och näringsutflöde i havet.
Vintern närmar sig i december. Havet ryker och den första blåisen börjar lägga sig. För marinbiologerna är förhållandena nu de bästa havet kan erbjuda då sikten är utmärkt. Under istäcket är förhållandena rätt oförändrade. Vintern betyder speciella utmaningar för havsforskare. Det krävs både yrkeskunskap och erfarenhet för att dyka ner under isen i det kalla vattnet. Istäcket hindrar ljus och vågorna att nå botten. Havet vilar under vintern i väntan på nästa vår. Så har det gjort under årtusenden. Under sin korta historia har Östersjön utvecklat en mångsidig väv av liv, ett levande hav med många ansikten. Östersjön berättar en fascinerande historia för den som ger sig tid att lyssna.